Känns det att börja närma sig JVM då? Nej, förstås. Superkul. Jag är grymt taggad och ganska stor revanschlust sen förra året. Nej, men att jag tycker att vi spelade ruggigt bra egentligen hela gruppspelet och sen att det blev väl som ett litet fiasko kan man säga. Det tog ett tag kan jag tänka mig efter en sån här förlust innan man släpper den. Ja, verkligen. Och det kändes ju som att vi hade ju satt oss i ett sånt bra utgångsläge också. Så att, det var som bara läge för att avancera. Men då slarvade vi tyvärr bort det, så att det ska vi inte göra i år. Sveriges bästa hockeylag håller till här inne. Ja, exakt. Nej, vi har ju spelat riktigt bra nu på slutet. Ända nästan sen senaste landskapsuppehållet. Jag tror vi har torskat en match. Så att just nu spelar vi ruggigt bra och det är grymt kul. Vad är det som gör att ni är så bra just nu? Framförallt så tycker jag spelet utan puck och våran forecheck nu på sista 10 matcherna har varit, ja, det är helt sjukt tycker jag. Det känns som att så fort vi bara lägger ner pucken så vinner vi tillbaka den. Och sen har ju förstås det vi har varit kända för länge, försvarsspel har ju varit riktigt bra. Och sen har vi både Rauti och Lasse som har varit två väggar där bak, så att jag tycker det mesta stämmer ganska bra nu för Luleå Hockey. Det är låst här. Guldbaren, kommer vi inte in? Vi får gå ner här. Ny väg. Har de inte gett nycklarna till hela hallen? Nej, tydligen inte. Jag var ute och testade ljudsystemet förut med Robert Hedlund. Det är rätt bra tryck här nu på matcherna, va? Ja, ruggigt bra tryck, och sen har vi ju väldigt mycket folk nu på matchen också, så det är riktigt roligt. På det nya ljudsystemet som kom här för något år sedan är ju ruggigt alltså. Känns i bröstet när basen drar igång? Ja, absolut, det gör det. Här har vi Daniel Widing. Har du något bra att säga, Nils? Grattis New York Rangers. Ni har fått en guldklubb. Citatmaskin som vanligt. Tja, jag tar två, ja. Ska du käka? Gärna. Vad minns du av tiden när du kom hit till Luleå när du tog steget från Piteå? Oj, första året, U16, jag pendlade ju hela första året och åkte, vad blev det, minst 4 dagar i veckan, Piteå-Luleå. Så att första året var jag sjukt mycket bilåkande. Och sen när jag flyttade då till gymnasiet så klart det var en omställning, men samtidigt jag haft välda stöd från både mamma och pappa och farmor och farfar och mormor och morfar. Men farmor och farfar var ju med och skjutsade mig väldigt mycket, och farmor, de har även var upp mycket till en början, hjälpte till med skit i örat och det där man inte lägger så mycket energi på kanske i början, och tvätta kläder, laga mat och sånt där. Och mamma och pappa var också upp och så mycket hos mig och tog hand om mig väldigt bra, och sen blev det mindre och mindre år två. Och man växte in i det mer och mer, och sen år två där så var ju lite nytt med skola och sådär, och sen år två så kom jag upp, fick jag träna mycket med A-laget och fick även börja spela, och sen har det har gått sjukt fort ända sedan jag kom, och det är knappt så att man har hunnit med, så att det är bara roligt. Motorvärmare av i kylan kan vara bra. Har du stått här någon gång och haft problem med bilen? Ja, i fjol fick jag springa till träningen när bilen inte ville samarbeta. Den har stått kall i ett dygn. Fick jag springa. Ska smsa min farfar också och skriva att vi åker nu. Farfar. Och det var faktiskt riktigt jobbigt. Svinkall och så batteriet rök för mig. Jag trodde att motorvärmen funkar, men den funkade inte. Jag var lite rookie. Vart bor du här i stan? Jag bor bara just precis över vägen här, så är man i princip framme. Mjölkudden heter det. Jag bor inte själv, jag bor med min tjej, så jag är sambo faktiskt. Vi måste stanna och lossa på vindrutorkarna. Funkar sambolivet då? Ja, men det tycker jag funkar bra. Det är klart det är lite speciellt till en början, men det är skönt också att ha någon att dela varan med, så att det är bara roligt. Kommer hon härifrån? Nej, hon är hemifrån Piteå, så att
Hur är det att lira med Gustafsson då? Det är ruggigt roligt faktiskt. Ja, jag skulle säga att han är seriens mest kompletta back, så att nej, det är grymt roligt och det är väldigt väldigt enkelt. Från Njurunda. Ja. Dina gamla hemtrakter. Ja, exakt. Kan du nämna någon fler spelare från Njurunda? Nej, det kan jag tyvärr inte. Nej, inte en enda från Njurunda faktiskt inte. Det är två som sticker ut kraftigt och någon av dem, framförallt en, trodde jag att du skulle ta. Borde jag skämmas att jag inte kan det? Nummer 40. Elias, han kom inte därifrån, men Zetterberg kanske? Ja. Där ser man. Fredrik Modin. Okej. Okay. Mattias Månsson. Ja, de. Sebastian Lauritsen. Ja, det är några bra lirare ändå. Erika Udén Johansson. Ja, ser. Vilka var största idolerna från Piteå när du växte upp? Oj, när jag växte upp. Det är klart, alltså Holmström och Ölund, de spelade ändå där borta, så det är klart man såg upp till dem. Men sen har jag alltid hängt kring en kille som är 4 år äldre, men han spelar än idag i Piteå. Han heter Erik Wikren och det är pappas kusin faktiskt, men det har som blivit mer att vi har hängt ruggigt mycket när vi har varit mindre, och han har som tagit hand om mig lite grann, och han har alltid varit den jag har sett upp till. Snacka lite om farsan din också då förstås. Sportchef i Skellefteå. Jajamän. Han är ju hockeytokig, det är ju ingenting att hymla om, och hela släktet är väl egentligen ganska hockeytokigt. Det är inte så att han går in och pratar om och tycker att du ska... Nej, exakt. Det är inte så att vi går och petar in i några detaljer för mig, så att det har jag nog många som gör, och det tar mina coacher väl hand om. Den kvoten fyller bulan. Exakt, med råge. Det är ändå, jag tycker det ändå är sjukt harmoniskt att vara här uppe. Det är ett lugn som finns, och sällan man... Det känns stressat eller något sånt där, och man känner ju mycket folk, och hemma nu dit vi ska i Piteå, där är det, känns som man alla känner nästan alla, så att det är ju en väldigt, väldigt, väldigt trygghet att bo här, det tycker jag verkligen. Nu rullar vi in i Piteå här. Jajamän. Magisk stad, ruggigt lugn, alla känner alla, stor trygghet. Den är verkligen grym, och jag har ju nästan till hela släktet här, så jag gillar den skarpt. Sunes gatukök. Nej, där har jag inte ätit mycket. Där har jag kanske varit en gång i hela mitt liv, så att, okay. Den kan jag tyvärr inte ge något betyg. Ja, vi är ju framme nu. Jo, men jag har skickat sms, men jag tänkte att du... Nej, jag sa det just att du svarar inte på sms, men jag tänkte jag chansar ändå. Just bra. Hej. Han ska ju hitta... Alltså, han kan inte sitta still. Nej, men han säljer bilar och han ska bygga, och han... Sen är det många som ber om hans tjänst också, men han kan inte ta det piano. Hallå där. Hej, det var kul. Härligt. Ja, här är en helt fantastisk tid vi har haft för att få göra det här. Och dessutom nu när vi är pensionärer så har vi möjligheter att åka på alla de här turneringarna för att vara med om. Ja, vi har varit i Tjeckien, har vi varit 2 gånger. I Finland har vi varit 2 gånger och tittat också. Så vi har väl följt det här, var det närma. Vi missar Victoria däremot. Barnbarn i Luleå och sonen i Skellefteå. Nej, men det är ganska enkelt. Jag får ju mycket av mina kompisar på fiket. Thure, vem håller du på? Ja, jag förklarar att jag håller på Skellefteå. Jag har ju alltid gjort det. Men jag håller på Nils i Luleå. Och då säger de, du är en kvissling. Det man kallas. Ja, då kallas man kvissling. Men där är ju Piteå vårt första lag. Så här måste vi poängtera. Så är det. Farmor har ju någon hobby att klippa ut och klistra in alla artiklar som handlar om Luleå. Och där jag nämns i, det räcker väl om jag nämns i någon minsta lilla mening. Så att det blir väl ett väldigt roligt minne. Så att, men det är riktigt kul. Väldigt detaljerat här. Ett mål, ett pass, 19-13 istid. Jajamän. Ja, men det får väl vara en bra meny. Det får jag vara nöjd med. För du hade ju några matcher där det var. Då det rullade in. Ja, etten hade 18 minuter, ett mål, ett pass. Det var 21 minuter, ett pass. Mm. I början var det kändes som att då var det många enkla poäng som bara som ramlade ner, om man ska säga. Det var inte så mycket jobb bakom. Det var mycket andra assist.
Men självklart, det blir en boost för självförtroendet. Och, det är klart det är kul att vara med och påverka spelet framåt och få vara med och påverka när det blir mål. Så att, egentligen bara roligt, men jag känner att man ska inte dra för stora slutsatser av poängen som man har gjort. Men det är ju viktigt att vara på rätt ställe när pucken kommer. Så är det. Lundkvist fotskada, det här var inget kul. Nej. Så det där kom. När han blev draftad var vi nere, då var vi ju i Dallas. Just och då hade ju redan bokat att vi skulle vara kvar i New York i 3-4 dagar. Och då blev han ju draftad för dem, så att det blev ju bingo. Lasse Eriksson. Här, den här är ju roligare. Eller hur? Så det här är alltså den ultimata slutdrömmen, Nisse? Ja, exakt. Få en egen platta. Lennart Jäkel, Jägarna. Det här är också rätt kul. Det där är också ett bra namn. Hur mycket har du varit här, Nils, på det här fiket? Hemskt lite, faktiskt. Inte jättemycket. Det är farfars på ultimata ställe. Lär du att få lite utflykt hemma då? Nej, det är alltid kul att komma hem. Jag har inte varit hem så mycket. Vi har ju varit och rest så sjukt mycket och då... Vi har ju varit i Schweiz hur många svänger som helst, känns det som. Det är fint att farfar bjuder på god fika. Ja, exakt. Det är kul han kommer hem. Det är det, va? Ja, jättekul. Är nästan som min fru har blivit nästan ändå mer intresserad. Ja. Men här är ju på grund av barnbarnet. Ja. Så här. Hur ser veckan ut nu då inför samlingen på söndag med landslaget? Men det blir väl, vi har fått ganska mycket ledigt faktiskt, så att vi är lediga, tränar onsdag och sen är vi lediga torsdag, fredag, lördag och åker söndag, så att ska försöka ta några dagar ledigt och njuta av dem och ta ikapp lite tid som jag har missat det hemma med mamma och pappa och farmor och farfar och sådär, så att ska nog vara i Piteå en del under helgen och sen ladda upp inför det som komma skall. Jag har ju nästan hela släktet ska ju komma, så att det blir sjukt skoj och få dela den upplevelsen med dem blir riktigt roligt. Hör du, jag får tacka för idag. Ja, men tack själv. Kul att du ville komma. Vi ses till helgen och får tacka för skjutsen till Luleå Airport. Ja, ingen fara. Vi hörs. Tusen tackar. Yes, tack själv.